själva beroendet är vår ömsesidighet. Det är en kapitalistisk dröm, men den annanheten är vi tvungna att leva med i det här fallet. Så länge vi har en fallenhet för det sköna. Men om vi bortser från det sköna, det som Platon trodde sig finna just i frånvaron. Det är kanske det handlar om. Jag tänker på trotsig, så tänker jag på ordlöshet. Hur hennes ord på ett sätt står i vägen för det hon egentligen vill säga, men bara kan säga det genom att stå i vägen för det. Och jag tänker att det är någonstans där, i den skärningspunkten, som om du söker dig ner i ett origo som egentligen ingen har varit i förut, som vi är väldigt rädda för, som vi skyggar, aktar oss för, inte för att det är smärtsamt, utan för att det helt enkelt är annorlunda.